Carolas Häggkvists okända syster Susanne Ekeberg trädde fram. Carola har haft ett otroligt händelserikt liv och i år firar hon 40 år som artist. Under söndagen hyllas hennes enastående karriär i Vilket liv. I programmet kommer sångerskans okända syster upp på scenen. Den folkkära sångerskan Carola Häggkvist, 57, har haft ett händelserikt och intensivt år, och än är det inte över. I år är ett väldigt speciellt år för artisten som firar 40 år som artist. Det var alltså 40 år sedan hon slog igenom med den ikoniska låten Främling som 16-åring framför 6 miljoner svenskar. Det stora jubileet har under året firats med en landsomfattande turné, Carola 4 Faces, där hon hyllar sin 4 decennier långa karriär och sin kärlek till musikstilarna pop, rock, gospel och musikal. Under söndagen hyllas Carola och hennes enorma framgångar i René Nybergs program Vilket liv. Carolas okända syster trädde fram. Det är ett program fyllt med nostalgi, skratt och en överväldigad Carola som blir hyllad av personer som står henne nära. Bland annat sjunger Lasse Holm öppningsnumret Främling, med en text omgjord att passa Carolas karriär. Även Bert Karlsson, Danny Saucedo och Tobias Karlsson är några av de kända ansikten som dyker upp i programmet. Någon som däremot inte är känd för svenska folket är Carolas syster, Susanne Ekeberg, som dyker upp på scenen under kvällen för att hylla sin lilla syster. Vad lika ni är, utbrister René när Susanne slår sig ner på soffan bredvid sin syster. Systern Susannes avslöjar inspelet i Carolas karriär. Susanne hade nämligen ett väldigt stort finger med i spelet för Carolas genomslag som tonåring. När Carola var 11 år anmälde Susanne henne till en talangjakt, bakom hennes rygg. En tävling som hon vann och första priset var att få vara med i TV, något som sedan ledde till att hon medverkade i Hyllans hörna. Sedan är resten historia. Brukar hon gå bakom ryggen på dig, frågar en Eva på Carola svarar. Ja. Klippet från Carolas första TV-framträdande någonsin visas på den stora skärmen och René frågar Susanne. Hur stolt var du? Alltså, så megastolt stora syster. Efter Hyllans hörna tog jag med ett VHS-band till skolan och visade, säger Susanne.